Hej, det här är nyheter från VK. Hunden Indra hjälper eleverna på Artedi-skolan i Nordmaling att nå sina mål. Hon är den första pedagoghunden i Norrland och har haft sitt jobb sedan i höstas. Hon hjälper bland annat eleverna att lära sig matematik. Ja, vi har tränat procent, tror jag det var. Gånger, treans tabell. Och då hjälper hunden till. Ja. Mer om Indra och hennes jobb i inslaget. Våren har kommit till länet och till Umeå kommun, men inte till centrala Umeå enligt SMHI. På Bjureklubb, Järnesklubb och på Holmen är det vår, men med ynka 0,1 graders marginal missade Umeå den meteorologiska våren. Därmed råder fortfarande vinter här. SM-slutspelet är i full gång. Då drar Björklöven igång sin försäsongsträning med nya fystränaren Stefan Öhman. Sporten besökte Björklöven i ett av Umeås nya gym, men tränaren Joakim Fagervall medger att han gärna hade haft annat för sig. Ett bostadshus totalförstördes vid en brand i Umgransele i Lycksele på måndagskvällen. I huset bodde två kvinnor. En av dem ska ha försökt släcka branden och då dragit in rök i lungorna, men ingen av dem skadades allvarligt. Däremot fanns det i huset också både katter och hundar. Alla hundar ska ha omkommit, men ett antal katter saknas fortfarande. Mer om det och det andra jag tagit upp i VK100 här idag hittar du på vk.se. Ha det bra, vi ses!